Välkomna tillbaka kära vänner. Så just nu så befinner vi oss i energierna av nymåne i oxens tecken. Och det är en väldigt kraftfull men på samma sätt en väldigt vänlig, mjuk nymåne. Den, som alla nymånar så är det en fantastisk tid för manifestering. Det är en tid där vi är öppna för att ta emot det nya, skifta ur det gamla. Och oxen som har med vår fysiska verklighet att göra, vårt sätt att verka i den här världen som människor, vår fysiska kropp, var vi bor, hur vi bor, var vi, på vilket sätt vi tjänar våra pengar, vårt arbete, vårt själs syfte. Våra relationer och också relationen såklart till oss själva, så är det här en tid att vi manifesterar, verkligen manifesterar i det fysiska. Ibland kan manifestationer och förändringar äga rum på en mer subtil nivå, emotionellt och energimässigt. Men det här är väldigt fysisk nymåne. Och månen är också, den styrs av Venus. Och Venus har att göra med välstånd och kärlek och relationer. Så det budskap jag får är att den här nymånen, vi har ju gått igenom nu en väldigt turbulent tid av förmörkelse, mån- och solförmörkelse. Vi har också haft den här conjunction, det här samspelet med Uranus och Jupiter, där Uranus har med död och på nytt födelse att göra, skifta perspektiv, stora förändringar som förstärks av närvaron av Jupiter. Och den föreningen är nu, påverkar nu också Venus. Så det är verkligen att det förändringar som vi har, som vi ser nu, har tog sin början för månader sedan. Så fröna är redan sådda, men nu Så allt sker först i de yttre, mer subtila kropparna, förändringar, för att sen vandra ner till vår fysiska kropp, vår fysiska verklighet. Och det som den här nymånen gör är att den hjälper oss att grunda ner skiftena för att synliggöras, ta fysiska uttryck i våra liv, i våra kroppar. Så för många har det varit en stor städning rent fysiskt i vår kropp. Så nu när mycket gamla energier har renats och kunnat lämna oss, vårt system, så kan vi också se fram emot en bättre hälsa för många. Jag känner också att närvaron av kärlek i det här gör att relationsdynamik, eller dynamiken i relationer, nära relationer och speciellt kanske romantiska relationer, kommer skifta. En del relationer kommer skifta ur ditt liv för vissa, eller du kommer skifta ur den energin. Så det kommer även ske skiften där, och kom ihåg att de skiften som äger rum nu, processen för det jag började för månader, år sedan, utan nu synliggörs det, nu kommer det till fysiskt uttryck. Och förändringar kan också såklart vara skrämmande, och därför är det också en påminnelse att detta skifte, det som sker just nu, är väglett av närvaron av kärlek. Så för dig är det ett steg tillbaks till ett mer kärleksfullt liv. En mer kärleksfull resonans att verka i den här världen från en mer kärleksfull plats. Mer kärlek till själv, dig själv. Och det betyder att har du varit i situationer, relationer eller är i relationer, situationer i ditt liv som är baserade på rädsla eller känsla av makt eller offer, så kommer de också skiftas ur och hjälpa dig att komma i samklang med kärlek, som kan också bringa in mer kärleksfulla relationer i ditt liv, mer kärleksfulla sätt att leva. Och mer kärleksfulla sätt där det får ta uttryck i ditt liv. Det är också en tid när vi för många kommer att
gå djupare in i anledningen till varför vi är här, ditt souls mission, din själs syfte, som vi alla har ett syfte. För vissa kommer att ta nya riktningar, och det som kommer hända för många, vare sig det är relationer, arbete eller var vi bor, hur vi relaterar till saker, är att saker kommer för många bara inte resonera längre. Så jag känner att det inte är så dramatiskt. Vi är mer i samklang med, så att vi har ju många aspekter av oss som är i görande. Och just nu, och därför kan det många gånger upplevas att vi har konflikterande vilja. Vi kanske, en del av oss vill sluta ett beroende och en del vill hålla kvar det. Just nu, och har du varit dedikerad ditt helande arbete och verkligen vågat under de här förmörkelseperioden att se på vad det är som är triggar mig, vad det är som är oläkt i mig, vad är det som kallar på min uppmärksamhet, och gjort det arbetet, så är du mycket mer i en enhet. Att de olika aspekterna av dig verkar har kommit samman och i samklang med den gudomliga viljan, alltså ditt högsta bästa, ditt högre jags vilja. Och därför är det inte så dramatiskt. Och när vi upplever dramatik är det ofta för att vi har denna inre konflikt. Så att jag känner att många aspekter av oss nu är i samklang med ljuset, med Gud, vad vi vill kalla det, med kärleken. Och därför går förändringarna mycket lättare. Man ser att det är öppna portaler. Vi behöver inte slå in några stängda dörrar, utan vägen är öppen. Så känner du att det går undan? Känner du att det är lite läskigt och skrämmande, de skiftena du står inför nu? Eller känner dig manad och kallad till, om du inte kan längre slå dövare till den inre rösten? Så ha i åtanke att det är grundat i kärlek. Du är vägledd av kärlek för ditt högsta bästa, för det högsta bästa för alla runt dig. Så lita till det. Vi kan också alltid bara be våra guider om hjälp. Att jag ser det här, jag väljer det här, och hjälp mig. Hjälp mig att göra denna förändring så smidig som möjligt. Hjälp mig att bringa in vad som är det högsta bästa för alla involverade. Och då kan vi lita till att det högsta bästa sker. Vi kan också lämna över den här relationen. Jag lämnar över min arbetssituation. Jag vill skifta hem. Jag vill flytta. Jag lämnar över det. Jag är öppen och säger ja. Men jag lämnar över hur till det större. Så jag hoppas att detta var hjälp till hjälp. Och önskar dig en fantastisk nymåne och en fantastisk ny början, skulle jag säga också. Tack.